UNB. Mm. UNB. Samahan niyo po kami sa road trip namin papuntang city. Natulog na akong anak. Mas tumulahin na, baby.
papa äta godis. Ni ska äta godis också. Mamma är lite arg för hon har inte ätit. Mamma är inte arg. Ja, hon var borta. Ja. Nej, nej, det är inte slutkling. De tar lite bara. Ja, men det låg i skåpet. Ja, det låg i skåpet också. Ja. Men den, du väntar när mamma och pappa sa ni kan äta. Om du håller på så där, om du håller på den där, för, om du fortsätter jobb och hans. Och vi kan ingen godis där sen. Nej, det är ingen godis imorgon och fredag då.